Ja, söndagen var stafettdag vid FSS-mästerskapen i Närpes. Här är det den yngsta pojkklassen som startar. Och det var Malax som sen vann den stafetten. Tre gånger tre kilometer för de yngsta klasserna och sen längre sträckor för de äldre. Här kommer Malax i mål som segrare. Vi ser att det var en jämn stafett. Borgo 2 och Närpes Kraft 3. Här segrar laget. Österby vinner 14-åringarnas 3x3 kilometer före Kraft. Och de övriga klasserna så var det flickor 12 år, Sundom IF som vann, pojkar 14 år, Minken, pojkar 16 år, Sibbo Vargarna, flickor 16 år, IF Femman och pojkar 18 år, SK Åsen. Och här startar damstafetten, 3x5 kilometer. Och det är IF Brahe från Jakobstad som vinner den stafetten. Silver till Vörö IF. Och Minken tar brons i damstafetten. Här kommer Jonas Lindell för IF Länken. Länken ledde länge här stafetten. Jonas Lindell gjorde ett mycket bra lopp. På andra plats här IF Minken. Och på den tredje sträckan så var det Marcus Nilssons tur att ta över. Och han gjorde det mycket starkt och förde upp Minken till ledning. Så att Mattias Strandvall här vid sista växlingen kunde gå ut i ledning. Och som en av landets främsta skidåkare så hade han inga större problem att försvara den ledningen. Ja, bra, vad du. Här Strandvall på väg mot mål. Mattias Strandvall i laget IG, Kristoffer Lindvall, Staffan Rosum, Marcus Nilsson och nu i mål Mattias Strandvall. Med IF Länken på andra plats och Borgo Akilles tog brons i FSS-mästerskapen i Närpes. Här Länken i mål.